Julian undrar, hur kommer det sig att du har nummer 45? Jo, jag har spelat med det så länge jag kan minnas. Det är väl vissa lag som jag fått ha annat nummer i, men jag blev tilldelad nummer 45 när jag spelade i Spånga när jag var liten. William undrar, hur laddar du inför en match? Ja, jag försöker se till att jag äter och sover ordentligt så här, och sen så vila lite på dagen innan jag åker till hallen inför match, och sen så inför match se till att värma upp ordentligt så man är varm i kroppen, och framförallt bara hitta en skön känsla liksom för mig. Daniel undrar, om du var superhjälte, vilken superkraft skulle du vilja ha då? Ja, om jag var en superhjälte, jag hade nog väldigt gärna vill jag kunna flyga, tror jag. Det var häftigt. Och Larsa undrar, har du själv någon favoritspelare eller förebild eller så? Ja, man har väl flera som man har sett upp till genom åren, men de som man har kollat mycket på, det är väl men man kollar mycket på Crosby. Nu har man ju kollat lite på McDavid och Ovechkin, så det finns ju flera att nämna såklart. Och Johan undrar, vem sjunger bäst, du eller Bud Holloway? Ja, det är en bra fråga. Vi har lite olika röst, men jag skulle nog säga att han är nog den som vågar använda den mest, och jag tror att han gör det lite bättre än mig. Rock me mama like a wagon wheel, rock me mama any way you feel, hey mama rock me. Och Sara undrar, vilket är ditt favoritdjur och varför? Oj, ja, vi har haft hund och nu har vi ju en katt hemma, så jag får säga både och då, hund och katt. Linus undrar, vilken är din drömbil? Drömbil, ja, svår fråga. Tesla. Ja, precis, en Tesla då, skulle man säga. Och Fredrik undrar, vem har bäst skägg i laget? Gustav brukar kunna få till en riktigt bra mustasch, men jag skulle nog säga att Tobbe har nog våra materialare som helhet, både mustasch och skägg. Absolut. Veronica undrar, vilken tv-serie tittar du helst på? Jag kollade en del Suits när det gick, men jag gillar ju Solsidan. Viktor undrar, har du någon hemmagjord bea i kylen just nu? Nej, inte för tillfället. Det händer att det åker in en sriracha mayo ibland. Mattias undrar, hur ser en riktigt god burgare ut? Själva burgaren i sig ska inte vara för tjock. Och så gärna lite karamelliserad lök, lite majonnäs, saltgurka, kanske en liten tomatbit också och lite salladsblad. Och avslutningsvis undrar Charlotte Möller, aldrig mer sovmorgon eller aldrig mer äta Marabou? Jag är svag för båda, men jag får nog välja bort Marabou där. Man kan nog välja någon annan chokladkaka. Låter bra. Tack för din tid. Tack.